Det var i början av förra året som dansbandsstjärnan och Let's Dance-vinnaren Elisa Lindström meddelade att hon och pappan till hennes dotter skulle skilja sig, efter mer än 12 år tillsammans. Välmåendet kan också ha haft att göra med en ny kärlek i Elisas liv, vilket hon försiktigt berättade om i en intervju med Hänt i juli. För tidningen har hon berättat att hennes nya kärlek heter Gustav, och även han är en person som Elisa träffade i tonåren, men då som vän. Gustav, som själv inte har några egna barn, dök upp som vänförslag på Elisas Facebook efter skilsmässan, och det var så de återupptog kontakten. Vi började chatta med varandra och träffades först som vänner. Men vi går inte i planerna just nu på att flytta ihop eller något liknande utan jag behöver landa först efter min separation, sa hon till Hänt då. Enligt Elisa är hon och Gustav ett par, men de tar det långsamt fram och har inga planer på att flytta ihop ännu. För tidningen berättar hon också att Gustav och hennes dotter har en fin relation till varandra. Det är som att Gustav var den sista pusselbiten för att allt skulle falla på plats, säger Elisa till Hänt. Thank you.